Isle eller någonting. The Isle? Fan. Det var något gammal, hur gammal, eller typ, hur gammal, hur länge sedan var detta typ? Aha. Där satt du på den. Det är så jävla konstigt. Han du sitta på den? Ja, han har sett dem. What? Jag blessar Totemen. Oh fuck, det är en bubba. Aha, nu tror jag kvar det. Jag tror det var Mikael, vad fan. Nej, jag förstår inte det här jävla spelet alltså. Jävlar, han har... Vi vet du vart fan han börjar eller? Jag tänkte, ja men jag hinner göra en pekning här. Bakom här lilla hörn. Och blässare. CP på. Deadar! Han går an, letar efter dig. Han letar efter dig. Ja. Fuck! Han vill ha dig. Ja, men du pekar inte på mig, din dromedar. Ah! Han har ju bambuser med. Han respektade det, sådana. Alltså, vad fan! Bara, jag behöver ni hjälp. Vänta. Jag har en idé. Du ska snabbt volta ut, och så ska jag ta en... Ämmet! Nu är jag där. Ja, det är bra. Ja, nu då! Ja. Yes. Spring! Vad fan vill han? Jag vet inte, han vill ha dig tror jag. Jag fick han inte dra på sig. Ja, det var bra. Fan, paus med spel för det här, alltså. Kort. Ja, han har bombus, jag tänker på det. I know. Bombus, jag tänker. Kock in my ass. Och jag kommer... Oh. Vad vill han? Alltså, jag... Han backar. Jaha, han voltar också. Ja. Jag är dandad där. Gå ut i mitten. Ni är ju där med flashlight. Han är så jävla villig till garn alltså. Han har ju koll också. Jävla vilken koll han har. Hon går ner där. Asså. Ja. Det är jobbigt att han har bambusel också. Vad fan ska jag göra åt det? Ja. Nej. Hoppas hon har en break, va? Hon ligger väldigt stilla. Han har ju blockat. Jag tänkte ta bolten. Men jag har ju inga pallar att springa till. Det är liksom... Jag tar en down för en gång. Åh, men jag kommer inte att tjäna något på det. Det är lugnt. Ja, stanna där. Han kommer efter.
Ta en båt, ta en båt. Kom till båt. Ta en båt till båt. Marvin! Ta upp Martin för fan! Vad fan vill han? Jävla set på! Oh my god! Du får inte tånta så mycket, Robin. Jag pickar en gång och gick ner på det! Oh my god!